Välkommen Jan Eliasson. Det är alltid spännande att höra med stora ledare. Hur var du själv som barn? Var du en sån som ledde busgängen på olika hyss? Jag måste erkänna att jag var det. Det ante mig. Ja. Var du en lysande förhandlare hemma med föräldrar? Och... Det har jag inte tänkt på så mycket, men jag tog kommandot rätt mycket, det vet jag. Fotboll, jag var mycket intresserad av idrott och tävling överhuvudtaget. Och det tror jag har styrt mig i högsta grad. Och då blev jag ofta lagkapten och så vidare. Löste du konflikter också? Konflikter? Jag är inte riktigt medveten om det. Jag tror jag rätt mycket då när jag var liten ville ha det my way. Och på den vägen det var något jag fick lära mig senare, att man skulle faktiskt kompromissa. Vad tror du det beror på om man blir en värstingledare eller om man blir en som leder för att göra gott? Ja, det är en bra fråga. Det är mycket miljö naturligtvis. För vilken inspiration man får, vilka impulser man får från sina föräldrar, sina lärare. Jag hade ju turen i våra arbetarkvarter i Göteborg att få en småskollärarinna som hade ett fantastiskt namn. Hon hette Bojan Himmelman. Och hon såg att jag hade läsbegåvning, tyckte hon, och sa till mina föräldrar. Och rekommenderade mig för folkskolläraren som tog över tredje. Så kom in i läroverket, det var den första då i min släkt att komma in på läroverk. Och det var de här två lärarna som såg att jag hade förmåga. Och en passion har du haft alltid? Ja, jag tror en oerhört stark drivkraft har varit att mina föräldrar aldrig fick chansen. Och kanske släkten på 300 år tillbaka, från båda sidor, aldrig fick chansen. Utan fick uppleva det mest fattiga Sverige du kan tänka dig. Min moster dog i TBC. Min mamma fick ta hand om tre syskon och var 13 år. Hon hade 4 års skola. Och jag fick då privilegiet att studera. Och då drevs jag utav tacksamhet över att jag fått den chansen, tror jag. Och tävlingslust att jag minsann skulle vara bra, till och med bäst. Är vi tröttare nu, tror du, i väst? Liksom att vi inte har samma hunger som du hade då? Medan vi ser de växande ekonomierna med väldigt mycket driv och väldigt mycket längtan att komma vidare. Det ska vi verkligen vara varse. Att de länder och de människor från fattiga länder som nu drivs framåt, de drivs framåt i högsta grad utan att de ska bevisa att de kan. Och de vet vad de hade bakom sig helt kort. Och vi ska komma ihåg i Sverige att det var 70 år sedan Sverige var ett av Europas fattigaste länder. Så att vi måste fortsätta den här utvecklingen, kanske på nya premisser delvis. Men vi måste fortsätta sträva, vi kan inte bli dästa och stoppa och lata, utan vi måste vara nyfikna och drivande även framöver. Hur viktigt är det för en ledare med självkännedom att känna sina dunklaste vinklar och vrår? Oerhört viktigt. Och det är väldigt viktigt att man ingjuter hos sina närmaste, i sin familj och på ett företag och i mitt fall UD, att man vill höra åsikter som inte riktigt passar. Jag har en favoritfigur i sagohistorien som är gossen i kejsarens nya kläder. Som säger att när ni inte förstår någonting, när ni tycker att någonting inte stämmer, säg det. Ni är minst normalbegåvade, och då ska ni säga det. Och jag vill inte ha någon medarbetare som säger: ja, men jag tänkte att det var lite fel, jag funderade på det. Och då säger du, skulle du ha sagt då? Och då ska du vara totalt ohierarkisk. Alla ska få chansen att tycka om viktiga strategiska val som man gör. Så att självkännedomen, den får man ju i hög grad genom att man är självkritisk och tittar på sig själv så gott det går, och sen att man uppmuntrar andra att vara tydliga också mot en själv. Tycker du inte att det är obehagligt att få kritisk feedback då? Jag är nästan lite masochist, lite självplågare. Jag tycker det är jätteroligt, och inte roligt, men det är ett test lite grann. Och ibland är det ju så att det verkligen har betytt mycket för en att få de här impulserna. Och jag är nästan uppmuntrad att det ska bli så. Jag tror man blir en mycket rikare och varmare person också. Du släpper också prestige aspekten och avståndet mellan dig och den andra. Och sen hoppas man kan bygga upp respekt på annat sätt genom sin kunskap och omdöme och beslutsförmåga när det gäller, och lojalitet med medarbetarna när det blåser och så vidare. Det finns ju en massa andra sätt att visa respekt för. Den enkla vägen är att skapa en
en stämning av avstånd och överdriven respekt och stängda dörrar och tystnad. Det är livsfarligt. I Sverige har vi egentligen en sån här väldigt stolt tradition att falla tillbaks på av att arbeta väldigt ohierarkiskt och öppet och transparent. Ska vi förvalta det framåt för att ha det som ett signum? Ja. Janne Carlsson på SAS hade ju den här berömda boken på 80-talet, Rivpyramiderna, och den var mycket viktigare än många tror. Därför att i Sverige betyder den att den stärkte en tendens som vi hade redan tidigare, att vi ska inte tänka hierarkiskt och i kategorier där man då kvalitetssätter dem, så att säga. Men den kulturen finns inte internationellt. I FN är det en enormt hierarkisk tradition. De som drar ärendena för mig när jag var undergeneralsekreterare, det var avdelningschefer. Och jag efterlyste genast handläggaren, den som gjorde jobbet. Blev de mycket oroliga att deras prestige skulle sänkas på detta. Så att det ska vi vara stolta över, och den jämlikhetstradition vi har och rättvisetradition vi har, den ska vi värna om. Och också klassiska egenskaper som man bör eftersträva, hederlighet, ärlighet och rakhet och tydlighet. Det finns en studie som har kommit ut av Lars Trädgård och Henrik Berggren om varför nordiska samhällen har utvecklats så starkt. Och den viktigaste faktorn som de framhåller, det är vad de kallar på engelska social trust, det vill säga tilliten. Att man litar på varann, handslaget gäller. Man tycker att institutioner gör bra jobb, man betalar skatt och vet att man får någonting för detta. Nu är det inte så idylliskt idag. Titta på SJ, titta på elmarknaden, titta på mutaffärer och annat. Så vi ska verkligen värna om denna tillit som måste finnas i samhället. Tror du att auktoritära tyranners tid snart är över globalt? Ja, jag tror det. Jag har ju träffat dem i parti minut. Gaddafi och Saddam Hussein och burmesiska generaler och nordkoreanska ledare. Och nu när jag ser tillbaka på dem, och flera av dem finns ju inte längre bland oss utav olika skäl. Men det jag ser framförallt är att de lever i bubblor. De lever totalt isolerade. När jag ställer frågan till Saddam Hussein eller Gaddafi, Saddam Hussein till exempel, är ni beredda att gå tillbaka till den internationellt erkända gränsen? Så var jag antagligen den första människa i världen som hade ställt den frågan till honom. Hans egna medarbetare vågade aldrig antyda att han skulle behöva dra sig tillbaka från erövrade territorier i Iran. Och då fick han sån där aha-upplevelse, diktaturens väsen, att du helt enkelt inte hör sanningen, inte får se din egen verklighet. Och då är jag tacksam för att jag växte upp i ett demokratiskt land vid ett demokratiskt köksbord och ständigt fått pröva mina åsikter. Men kraven då på transparens, är det en del som formar den här nya utvecklingen? Att det blir mer och mer gräsrötterna? Ja, jag tror det. Det är den stora revolutionen. Någon sa häromdagen till mig, vilka är supermakterna idag? Och då sa någon, då, det är USA, Kina och internet. Det är en faktor som har betytt enormt mycket. Gröna revolutionen som nästan lyckades, kanske bättre nästa gång, i Iran. Tahrirtorget i Egypten, överallt så internet, Twitter, Facebook, bilder via mobiltelefonerna. Ingen diktator kan längre gömma sig eller gömma sin tortyr eller sitt förtryck av oliktänkande. Och det är oerhört hoppfullt. Men vill jag säga, de är nu oerhört medvetna om internets kraft. Så att det görs ju väldigt ansträngningar att ta kommandot själv. Iranierna, de söker ju upp folk i oppositionen genom att se på vilka som har skickat Twitter och finns på Facebook. Så de använder det för att eftersöka människor också. Och man försöker blockera och stänga av på olika sätt. Men jag tror att dagens värld, där spelar den moderna kommunikationsteknologin en oerhört viktig och förhoppningsvis även framöver positiv roll. Men diktatorerna rustar sig emot det nu. Det ska vi vara beredda på. Och när det gäller de goda aspekterna av globaliseringen, det är vi ju alla del av, vare sig vi vill eller ej. Vad är det vi ska vara rädda om där? Ja, det är de här grundläggande tankarna som handlar om fria rörelser av människor, fria rörelser av idéer, av varor, ta bort murar mellan länder, inklusive tullar, men ännu viktigare, se till att omvärlden inte blir ett hot.
utan att omvärlden blir en möjlighet. I globaliseringens tid vore det förödande om omvärlden skulle bli ett hot och politiska krafter skulle fiska de här grumliga vatten. Men jag tror kunskap är en befriare utan like. I den värld vi lever nu, en turbulent, orolig värld, med rätta känner ju människor stor oro. Då tror jag att det första man ska tänka på är att skaffa sig kunskap. För kunskap är den viktigaste och bästa medicinen mot rädsla. Sen är det en hel del andra att man ska tänka på också i en föränderlig värld, men jag tror kunskapen är det viktigaste. Tänker du mycket omvärldsanalys då som en aspekt där? Ja, bara kunskap om andra länder, andra konflikter, andra kulturer, traditioner, religion, träffa människor. Jens Stoltenberg, som var en sån fantastisk ledare, apropå ledarskap, under och efter Utøya-katastrofen, Oslo-katastrofen. Först gav han då tröstens ord och fanns där för alla i de svåra stunden efteråt, direkt efteråt. Och sen efter någon vecka så blev han allt mer konkret och sa: när bjöd du din granne på kaffe sist i förorten? När talade du med taxichauffören om hans land? Och så vidare. Och han byggde broar, han bad människor bygga broar in i sina egna samhällen. Och det är sånt vi måste tänka på nu, för att om vi inte hanterar den snabbt förändliga världen, där världen kommer till oss i Sverige. Vi har ju världen i Sverige genom migrationen. Och detta är en del av globaliseringen. Och detta blir ett hot, ja, då har vi ett jätteproblem. Och då tyckte jag Stoltenberg, jag log och tänkte, herregud vad klok han är. Först trösta och sen vara väldigt vardaglig i sina råd. Men han var ju en ledare som reste sig väldigt mycket i krisens stund. Mm. Han visade verkligen sin förmåga där. Hur mycket kan man lära sig att bli en god ledare och hur mycket är det en personlighetsfråga? Ja, jag tror att det är naturligtvis både och personlighetsfråga, men jag tror också att man kan lära sig. Jag har en självplågande vana som går ut på att jag gör värsta fallscenarios. I en situation som jag ser ska kunna bli farlig så går jag vidare och ritar i min hjärna katastrofen i dess värsta fall. Och vad som händer då är att om katastrofen inträffar så är du som chef och ledare faktiskt mentalt förberedd för det. Och du tappar inte nerverna utan du vet precis vad som behöver göras. Du har tänkt igenom detta värsta fallscenario. Men i de flesta fall inträffar inte värsta fallet. Och då blir du på ganska gott humör. Så det är en win-win att göra värsta fallscenarios. När det gäller risk- och konsekvensanalyser så känns det inte heller som det är givet att ledare gör det så noggrant. Var man mer medveten om det, tror du, förr att göra risk- och konsekvensanalyser än idag? Nej, det tror jag inte. Jag tror det är så ungefär samma då som nu. Däremot tycker jag man ska tänka nu i dagens värld på att konsekvenserna blir så mycket mer vittomfamnande så än de var förr. Vi är uppväxta, i varje fall min generation, i våra specialiteter, våra stuprör. I dagens värld hänger allt samman på ett helt annat sätt. Så konsekvenserna kan bli både politiska, ekonomiska, sociala, och man måste se att det blir en allt större träffyta på om en katastrof inträffar. Och det innebär att jag är stor anhängare av tesen att vi ska tänka och agera mer horisontellt, att vi ska bryta ner murarna mellan olika aktörer. De som berörs av ett problem, de som kan påverka ett problem, de bör samlas kring bordet, kring problemet. Och vi ska inte utgå från organisationen, utan vi ska utgå från det problem vi ska lösa och ta in alla som kan påverka det. Många känner sig osäkra på, ska man vara mjuk, ska man vara hård, ska man vara, försöka liksom agera utifrån vissa parametrar? Jag säger till alla mina medarbetare som blir chefer, det är att ni ska veta att ni har en megafon framför munnen. Så när ni talar så ska ni verkligen vara noga med att ni använder orden rätt. Att ni är nyanserade. För ni ska veta att säger ni något slarvigt till en medarbetare och du är en respekterad, stark chef, så kan du skapa väldiga trauman. Om man inte har respekt för att det är tyvärr ofta en ganska ojämn samtals- eller dialogsituation. Sen tycker jag att man måste visa respekt också
man måste från andra sidan förstå att en ledare måste fatta svåra beslut. Och att också man som medarbetare ska förstå att ibland har man svåra val. Jag vet inte hur många gånger som jag har haft jätteproblem efter en befordringsprocess som har lett till att två goda kandidater tävlat om samma jobb. Och sen var jag tvungen att välja en och känna att ja, det var inte bra riktigt. Och då måste den personen förstå att det är mitt jobb att fatta detta beslut. Och sen ännu viktigare är det då att du har processer som handlar om krig och fred. Då känner man ju att det är viktigt. Och då har jag kanske en förmåga som jag är glad för, det att jag i regel inte grämer mig. Utan har jag väl, hoppas jag efter god analys och eftertanke, kommit fram till någonting, så går jag vidare. Jag blir inte sömnlös efter svåra beslut. Har du blivit en bättre ledare än du var för 35 år sedan? Jag ska inte säga det, men jag tror det. Jag tror jag hade för bråttom och var för formalistisk. Jag hade inte liksom den där djupare, nästan varmare relationen till den situation jag är i. Och sen älskar jag mitt jobb också så mycket. Så att, den här, med åren har jag känt att jag kan det, tror jag, bättre. Och jag har ju samlat på mig erfarenheter och försöker också ta med mig mina erfarenheter. Så att det jag har lärt mig av, det är väl både mina misstag och mina framgångar. Och så känner jag då en viss trygghet i den situationen. Måste man älska både sig själv och sina medarbetare? Ja, tror jag faktiskt. Jag tror det. Hur viktigt är det med ens eget sinnestillstånd i den situation när man har viktiga beslut att fatta? Att man hinner ta hand om sin egen stress och oro och bristande sömn och vad det kan vara? Jag kommer ihåg när jag drog ärendet för Olof Palme. Jag var hans utrikespolitiska rådgivare. Då hade jag 20 minuter på mig, kanske 30, för att det var så många andra ärenden han skulle ta hänsyn till. Och så kom jag in och så hade jag min lista med 8-10 punkter. Och då kom jag ihåg Palme sa till mig, lugn, lugn. När jag hade bråttom på den här listan. Ett helvete i taget. Och vad jag lärde mig av honom var då fokusering. Alltså nu är det detta, denna fråga du ska hantera. Låt inget annat komma emellan. Den ska bli färdig. Du ska liksom inte sitta och tänka på nästa fråga. Eller tänka tillbaka på det du redan har talat om. Du ska vara fokuserad. Och sen får det ta den tid det tar. Och jag, om jag känner att jag är för stressad. Eller är för okoncentrerad. Då ber jag att vi ses i ett annat tillfälle. Då säger jag tack, ge mig bakgrunden, vi måste fortsätta med det sen. Det är väldigt farligt om du tar beslut i en situation där du inte är i balans själv. Det tror jag det känner man ju på sig, hoppas jag. Men många fattar ändå beslut oavsett hur de mår, därför att tidpunkten är vald för att fatta beslut. Utan att tänka, först ska vi vara utvilade och närvarande och fokuserade. Ja. Nej, men det är väl ett dilemma då, att vi känner för mycket stress. Jag tycker överhuvudtaget att vi har för få ögonblick då vi väljer att stanna till. Jag har ju kört turbofart hela mitt liv. Men nu har jag verkligen lärt mig att då och då måste du totalt skärma av dig. Då åker jag ut till Gotland och bygger stenmur eller läser Thomas Tranströmer. Eller stänger av, tittar inte på mobilen, tittar inte på mejlen. Man måste få sina ögonblick, och det tycker jag vi ska kosta på oss mycket mer, för att kvaliteten i besluten kan bli så mycket sämre om man är överstressad. Alltså. Och det tycker jag man ska ha i systemet nästan. Men vi är så bundna av de här snabba besluten, och man ska svara på mejl omedelbart. Jag blir vansinnig när folk kräver att jag ska svara på mejl dagen efter. Jag kanske får 40 mejl. Inte tusan hinner jag med det. Och kvartalstänkandet, jättelika förväntningar att man ska leverera det och det. Och att till och med en mandatperiod är för kort för vissa processer. Så mer utav långsiktighet och mer utav eftertanke tror jag faktiskt att vi ska försöka bygga in i effektiva system. Den finansiella globala stressen är ju jättestor nu, där det är logiska, snabba datorer och långsamma, irrationella människor som ska försöka synkronisera. Vad ser du för framtiden? Jag är ingen specialist på det, men jag tror det är väldigt farligt att man inte låter teknologin styra oss. Alltså, vagnen får inte sättas framför hästen. Vi måste vara i befäl, ta befälet själv över teknologin. Och sen finns ju en annan farlig faktor som jag märker nu internationellt. Det är ju hur ojämnt kunskapen och tillgången till modern teknologi är.
internettätheten i Afrika jämfört med i Sverige ska vi inte tala om. Och, så det är vi har ett informationsövertag också, ett kommunikationsövertag som vi ska tänka på. Och därför har vi en plikt också att se till att vi delar med oss den här teknologin mycket mer. Jag jobbar ju mycket med millenniemålen, fattigdomsproblemen i världen. Men när jag nu tänker på hur de ska fortsätta sen, efter 2015, det hoppas jag fortfarande ska arbeta med det. Då ska jag bygga in mycket mer, jag vill mycket bygga in teknologi och dela teknologi också som en del i utvecklingspolitik. För det här digital divide som heter är väldigt farligt. Vi är nu på Sveriges största chefsnätverk, 120 000 chefer. Vad betyder det för Sverige? Hur kollektivet chefer mår och agerar? Ja, jag hoppas kollektivet mår bra, men framförallt hoppas att var en individuellt mår bra och känner att han eller hon är bekväm i sin roll. Det är ju ett stort ansvar att vara chef, men samtidigt är det ett privilegium. Men det finns ju ett gammalt uttryck i Sverige som vi var så störska och stolta över. Det var ensam är stark. Men jag vill hävda att tillsammans är starkare. Mina mest lyckliga chefsperioder har varit att jag har haft ett team omkring mig där jag kunnat luta mig tillbaka fullständigt och ge en uppgift till någon väl utvald, måste jag säga, att genomföra detta och sen njuta av att vi tillsammans skördar frukten av vad vi tillsammans gör. Jag hade ett team på 17 personer när jag var ordförande i FNs generalförsamling. Vi träffades varje morgon när man hade hört talas om vad jag kallade morgonböner. Det är ett uttryck. Jag samlade dem på morning prayer. Dessa olika kulturer som samlades hos mig. Och då hade jag alla med. Sekreterare till cheferna. Och vi träffades varje morgon och körde 30 minuter genomgång till alla viktiga frågor vi skulle driva igenom i generalförsamlingen. Och jag avslöjade min strategi, hemligheter för dem. Ingen någonsin läckte. Vi var ett totalt sammansvetsat team på 17 personer. Människorna, deltagarna i generalförsamlingen kom till vårt kontor som kring en centralstation där man skulle gå på tågen för att få marching order, som de kallade det. Och jag kände en sån oerhört glädje utav att jag hade massor att göra, men jag kände att jag stod på, det var 16 andra personer bredvid mig. Och det tror jag att vi ska hålla den här svenska traditionen av vår demokrati, vår jämlikhetsfilosofi, vår respekt för varann, hoppas jag. Att vi odlar den och gör den till nästan vårt eget varumärke. Och jag, eftersom jag kan jämföra med FN och många andra länder, så är det befriande skönt för oss att ha den i antihierarkiska synen. Samtidigt tycker jag ibland att vi måste vara lite tuffare och tala klartext och säga att nu är det bråttom, vi måste fixa det här. Ja, jag skulle inte sagt egentligen bråttom, men nu är det viktigt, ska jag säga. Och vi måste se till att vi mobiliserar kring detta, och nu kräver det lite extra tid för oss. Och då ska alla ställa upp. Många unga män, inte minst, vill ju ta delat ansvar för barnen, och många unga i Sverige vill inte axla ansvaret det innebär att vara chef, tycker det är alldeles för tungt och krävande. Och vi står inför ganska stora problem med chefsbrist framöver. Ja, jag har funderat på det också. Jag ser att det finns andra krav nu som spelar in. Och det är ju riktigt att vi ska se livet som en helhet och att vi som människor ska ha ett balanserat liv. Man kan ju inte ägna allt åt det professionella. Om det personliga blir lidande så blir man inte heller bra professionell. Och vice versa. Ägnar för mycket åt bara det personliga och tar jobbet som en slags bisyssla, då fungerar inte det heller. Så du måste ha en balans. Men jag tycker man ska betrakta det som att man får ett förtroende, att man får den frågan och att kanske också de kollegor man har vill ha det så. Och att detta är en utmaning, en lustfylld utmaning. Om man dessutom lyckas utveckla en kultur där man delar uppgifterna, delat ansvar, och man ser att det är ett team som måste komma resultat, då kan man faktiskt förena den här lusten att ha kvar det personliga och ta hand om barn och så vidare med att leda på ett professionellt sätt. Just genom att du stärker teamkänslan. Men det är klart att någon måste ju bära ansvar, och det tycker alla ska känna i gruppen, över att driva fram de resultat som krävs. Och att man också har en etisk, moralisk dimension i vad man gör. Att det man gör ska också motsvaras av de värderingar som företaget eller man som person står för. Till sist,
Det är ju inte självklart för chefer att ingå i ett fackförbund. Vad skulle kunna finnas för viktiga värden i det? Ja, det är så mycket. Du frågar en son till en fackföreningsledare. Så att jag ser ju att facket har en viktig roll och bör vara en viktig aktör. Jag har sett länder där facket förföljs eller är väldigt svagt. Och det tycker jag inte är ens ett sunt inslag i en modern samhälle. Men exakta rollen för mig vet jag inte. Jag tycker ju att man ska försöka få öka kompetensen på områden som man kanske inte får varje dag själv i sin vardagliga situation, men som är viktigt för att man ska fungera. Att jag fick tala här idag om kulturförståelsens betydelse, språkets betydelse, valet av tidpunkt i förhandlingssituationer, vikten av att värna personliga relationer. Och, ja, det är sånt som jag tycker man ska tillåta som en del i en vettig utbildning som de har glädje av. Överhuvudtaget vill jag säga, ökad kunskap är ju så otroligt viktigt. Så att all ökning av kunskapskompetens kanske i ett något vidare fält, därför att dagens värld är sådan att man har glädje av kunskap på så mycket, så många andra områden. Jag vill inte säga att vi alla ska vara renässansmänniskor och kunna allt, men jag höll just ett tal om Dag Hammarskjöld i Uppsala 18 september, 50 år efter hans död. Och jag trodde jag skulle skriva ett stycke eller så om hans intresse för kultur och natur. Jag blev så fascinerad av detta. Så jag skrev 4 sidor om det här fenomenet, för att så många kollegor till mig i FN sa: hur kommer det sig att den här Hammarskjöld var så bra? Han satt ju med filosofen Buber i Jerusalem i 3 dagar och skulptrisen Hepworth i Upstate New York över en helg. Han lyssnade på konserter hela kvällarna och stängde av telefonen. Och han vandrade i svenska fjällen och fotograferade en hel vecka. Hur kunde han, hur hann han bli en så stark generalsekreterare? Och då säger jag så här: jag tror ett skäl till att han blev en så stark generalsekreterare, det var att han hade en sån helhetssyn på tillvaron. Att han hade en sån rik personlighet som gav honom en klangbotten att också ta beslut om ett antal andra situationer. Därför att han hade denna rika bakgrund. Och jag tror alltså att, om vi inte går tillbaka till det där brittiska idealet, att man skulle kunna latin och grekiska och grekisk mytologi för att bli bankchef som det var för 30-40 år sedan. Man skulle lära sig på Eton och Oxford och så vidare. Men jag tror att se den egna personliga utvecklingen och helhetsperspektivet på verksamheten på ett mer praktiskt sätt, så kan man också säga man ska kunna politiska ramverket, ekonomiska ramverket, sociala ramverket, men jag tycker också vården av själen och vården av den egna upplevelsen utav denna fantastiska tillvaro vi har är inte så dum, och då är natur och kultur starka krafter, och det är något som jag upptäckt mer och mer. Jag borde ha upptäckt det mycket, mycket tidigare. Då blir man som ett årgångsvin bättre och bättre. Just det. Tack. Det finns dock gränser.